som i sin tur tog den från Bob Dylan. Och vad han kan ha fått den från, det kan man ju bara spekulera i. Men förmodligen från Frälsningsarmén, där alla fina bitar kommer från Frälsningsarmén. Även den här riskerar att bli hoten här nu, så ni som känner igen det, så jättegärna var med. Återigen efter. Ja, det blir en glad tenor i främlingen. Så blir det. Då är ensamhet ett ord som inte finns.